Hallå där. Hejsan. Lite matlagning här faktiskt. Och det ser lite annorlunda ut än vad det gör. Det här är nämligen ett bensinkök från den japanska tillverkaren Soto. Ett Sotomuka. Och jag kan försäkra att om man är trött på väldigt långsamma och sega spritkök så är det här precis motsatsen, kan jag lova. 4650 watt spottar den här rackan ur sig. Och det är nog hiskligt vilket drag det är i den här, kan jag lova. Och något annat som jag verkligen uppskattar, det är att själva den är väldigt stabil, alltså väldigt bred. Ställning så att säga för själva pannan. Så man har ett ordentligt präktigt upplägg här. Som dessutom känns mycket stabilt, tycker jag. Jag återigen, det är något hiskligt vilket drag det var i det här köket. Det kan jag försäkra. Jag kommer ju återkomma om det här lite längre fram då. Jag är ju ute på ett helt annat ställe. Jag har aldrig varit här någon gång. Men det är ju återigen Dalaskogarna då. Så jag har ju tältet, såklart. Står där. Sen en liten tröja på tork. Det har varit lite svettigt idag när jag gick. Faktiskt. Riktigt mysigt ställe det här faktiskt. Och jag hittade faktiskt lite Kalle-Johan här. Det är ju inte varje dag man gör det. Som sagt var, riktigt fina premiumsvampar ordentligt faktiskt en del här. Så att, ja. Så då tänkte jag faktiskt steka eller köra ett par ägg och göra en liten omelett av de här Kalle-Johan. På morgonkulan här skulle det passa jättefint faktiskt. Bara lite kort här, för att jag är ju väldigt busy med det här matlagningen. Faktiskt, så återkommer längre fram med en lite senare film faktiskt. Hej så länge.